KFUM arrangerade på onsdagskvällen den 14/9 en barbecue-afton utomhus med levande musik. Gästerna fick betala 80 kronor för en grilltallrik och lyssna på The Kingdom. Bandet består av Göran Kunstbergs, Robin Pihl och Jimmy Almgren. Alla har spelat i olika konstellationer innan 20 februari i år, då de startade bandet The Kingdom. Vad är det som ska hända här ikväll? Ikväll ska vi ha en barbecue-afton med hårdrock och eldstänger, höll jag på att säga. Det blir barbecue och hårdrock. Mm. Vad heter bandet? Bandet heter The Kingdom. Och vad kör ni för typ av musik då? Vi kör hårdrock, bluesbaserad hårdrock. Vad har ni för sättning? Hur många är ni? Ja, vi är 3 stycken och det är bas, trummor och jag spelar själv electric violin, så att säga elfiol. Wow, det var inte dåligt. Nej. Det ser man ju ibland. Mm. Men jag har hört någon ryktas om att du spelar även säckpipa. Får vi se någonting av den ikväll? Ja, det stämmer. Jag spelar säckpipa, den får vi se ikväll. Blir det något annat än Amazing Grace eller? Vi får se vad det blir. Vi har inte rivit upp repertoaren. Får se. Det är överraskning. Någonting hittar vi på. Spelar du fler instrument? Ja, lite gitarr för husbehov. Kör ni egna låtar eller skriver eget alltså, eller kör ni covers? Ikväll som anledning av våran CD-singelsläpp så anordnar vi den här grilltallriken och då spelar vi alla våra låtar då, som ska vara till fullängdaren. Den kommer mot jul och heter Lost and Found och det är 12 låtar på den. Kör ni några distade gitarrer och sånt där eller? Kör distade fioler. Trots regnet som hängde i luften så satt publiken kvar och lyssnade på deras svängiga musik.